Okej, jag ska prova på att spela Lunar Lander från 1979. Ett arkadspel. Jag har det som på emulator till Atari Vault från 2016 till, det finns på Steam. Jag kan rekommendera det för den som gillar gamla spel. Men jag ska se om jag ens kan få igång det. Okej, så jag ska landa på de här siffrorna som blinkar med ett X, typ 4X där. Jag ska försöka landa på en enkel plattform. Oj, det gäller att inte ödsla för mycket bränsle, vilket jag nu gör hela tiden. För bränslet går ju ner liksom. Det var ganska korkat av mig att försöka komma över berget där. Egentligen så vill jag bara prova att landa. Jag kan inte det här spelet alls. Jag trodde att det skulle vara lite mer sprutt i den här motorn. Här var det. Ja, just det. Och så. Så när man kommer närmare marken så blir det en sån där inzoomad bild. Alltså jag tycker det är väldigt alltså utan att ens egentligen ha testat det så tycker jag ju att det är ganska snyggt liksom. Eller snyggt, men det är det är ett bra spel för sin tid. Jag kan ju absolut fatta om någon vill spela Lunar Lander under den här tiden. Okej, jag kan inte fatta varför det måste vara så svårt att landa, men men okej, nu testar jag bara att landa på närmaste, det vill säga den svåraste plattformen. Nej, jag såg inte att det fanns en där också. Tre gånger poängen, vad det nu är man får. Det finns ju svenska spel som har gjorts till VIC 20 också. Tror då VIC 20 som heter just Månlanda från typ året efter eller något. Jag har ingen aning om hur de ser ut. Jag kan ju bara anta att det är plagiat av det här. Det som känns lite unikt med det här spelet, det är ju att det är ganska långsamt om man jämför med det långsamt speltempo. Det handlar om precision snarare än en action. Jag har ingen aning om hur man får in en landning. Men får jag behålla mitt bränsle? Och så får man höra det där pipet genom hela. Ja, vi får lyssna på det där pipet genom hela min gameplay. Nej, inte genom hela. Bara genom den här delen. Det här är ett spel. Okej, kört. Det här är ju ett spel som jag tror att jag har spelat förut, men förmodligen är en annan variant från 90-talet. Det är ju inte original Lunar Lander jag har spelat, men det fanns något som heter
jag vet inte, Red Gravity eller något till Nintendo. Som jag hyrde över någon helg eller på något sätt fick tag på. Som jag gillade ett tag. Förmodligen ungefär lika länge som jag kommer gilla Lunar Lander. Men på något sätt så känns det så tomt. Det känns så tomt med den här. Varför tar jag inte två gånger poängen? Jag ödslar så mycket bränsle. Jag vill bara landa ju. Nej, men det känns så tomt med den här bakgrunden. Och de här glittrande stjärnorna som för sin tid är väldigt vackra. Jag kan tillägga att jag har druckit vin. Så att det är klart att lite tindrande stjärnor från 1979, mitt födelseår, till sig väldigt vackra. Det känns vintrigt på något sätt. Mitt i den här sommaren. Okej. Nu ska vi se. Jag ska landa det här skeppet. Det måste landa nu. Ja, hur gör jag då? Alltså jag färdades i 2 kilometer i timmen och dog. Så jag är low on fuel. Det är bara att segla med. Det är bara att köra en sail away with me honey. På den här. Okej, det är kört. Fick 5 poäng för att krascha. Okej, så... Jag kör på någon så här lättaste svårighetsgraden. Det är ju också någonting med de här riktigt gamla spelen. Det är att... Det krävdes mycket skill för att ens liksom klara någonting, för att komma in på highscore-listan. Där upp. Tänk om jag lyckas landa på den där plattformen där. Det gör jag inte, men tänk om. Det skulle vara vackert. Det är ändå high score för mig. 25 poäng. Okej. Sjunker ens fjord när man bara seglar? Väldigt spännande det här. Jag kan förstå. Jag börjar ju hata det här spelet lite grann nu för att jag kan inte landa. Men jag kan förstå. Jag kan förstå det på något sätt. Däremot om man tänker på vad det var placerat i en arkadhall. Sin tid. Så. Jag måste fokusera här nu. Förlåt. Okej, det gick sådär. Även det fokus som jag behöver i mitt vardagsrum. En sen kväll när allt är tyst. Jämfört med en arkadhall för tiden. Det måste varit skitsvårt att landa det här skeppet.
om jag bara får till en landning. Jag vill egentligen bara veta om jag får mer fuel på att landa. Bränslet går åt som bränsle. Jag har kommit på att jag ska göra min krönika i kronologisk ordning för att det är på grund av barnen egentligen, mina barn. Just att ju äldre spelen är, desto snabbare kan jag få in ett inlägg. Och samtidigt så har det mer av en logisk sens. Att det finns mer logik i att köra kronologiskt. Men framför allt för att det just nu. Gå snabbare att uppdatera. Och sen, jag älskar de här gamla spelen, jag gör det. Trots att jag hatar dem. Jag hatar dem. Är det något jag missar? Ska jag trycka på en knapp eller vad ska jag göra liksom? Jag måste ju kunna landa. Allt jag vill är att landa en enda gång. Nu när jag följer berget så kommer marken. Så. Snabbt rusande mot mig. Vad är det jag gör för fel? Vad gör jag för fel? Ja, vänta nu. Jag tror jag vet. Eller nej, det gör jag inte. Jag vet inte. Så jag kraschar ju hela tiden. Vad är det jag gör för fel? Det här är viktigt för mig. Man vill ju ändå ha en möjlighet att klara det här.
Jag ger upp snart alltså. Jag ger upp. Jag skulle kunna skylla på vin. Men det är inte vinet. Det är jag. It ain't the wine, it's me. Så ska man må. 272 i. Och jag har inte mer. Jag får inte mer bränsle. Hur fan ska jag göra? Hur fan? Okej. Okay. Jag måste ha bränsle för att liksom kunna landa den här motherfuckern. Okej. Man måste göra av med ganska mycket bränsle för att landa ens. Så någon form av bonusbränsle är ju... Kolla! Jag kan det här nu. It was a great landing. Yeah, it really was. Nu har jag typ ingen bränsle kvar. Fudge. Jag säger fudge istället för fuck. På grund av att mina barn inte ska höra mig svära på engelska ens. Plus att det är en replik från en av världens bästa filmer, höll jag på att säga, det är det inte alls. Damn it. Okej. Okay. Jag testar igen. Jag är ändå lite mesmerized av det här spelet. Jag har ju tillräckligt på fötter för att skriva om det liksom. Kolla lite vad det fick för recensioner och sådär på sin tid. Det är ett bra spel, det är det. Men det är lite orättvist, jag menar... Fan, man vill ha någon belöning. Typ, ja, jag är väldigt chansartat. Jag menar, sure. Jag kan landa här. Säg att jag lyckas. Det gör jag nog inte. Det gör jag nog inte. Nej, det gör jag inte. Men säg att jag hade gjort det. Då hade det varit helt slumpmässigt vart de nya landningspunkterna var någonstans. Och så har jag samma... bränsle kvar liksom. Jag måste nästan gå in på världsrankningen och kolla hur högt de ligger. De som är bra på det här. För jag fattar liksom inte. Nej, det gick för fort, det såg jag också. Jag fattar liksom inte hur man hamnar högt. Uppenbarligen. Right. Nej, men det här med att jag kör de äldre spelen först numera. Det är ju också...
Jag kan inte ens vrida. Det är ju också sista nu då. Vad tänkte jag säga ens? Att jag kör de här gamla för att det är så kul. Nej, det är en grej är ju att jag har insett att jag gillar att skriva mer. Jag älskar att spela, men jag har fått tillbaka mitt skrivande som grej. Och jag känner att jag verkligen älskar att skriva om spel. I slutändan, och det jag var inne på lite förut, det är att ju äldre mina barn blir, desto mer tid kommer jag ha att lägga mer tid på mer komplicerade spel. Och därför har jag en alldeles för svindyr dator för mitt ändamål. Men det skiter jag i. Jag kommer fortsätta köpa en gamingdator. Bara på grund av inspelningsfunktionen. Ja, för det har ju inte med operativsystemet att göra. Det värsta är, och det här är verkligen det värsta, det är att jag älskar såna här skit. Jag älskar såna här gamla spel. Egentligen oavsett om de är bra eller dåliga på något sätt. Det här är ju liksom var jag kom ifrån. Sista. Okej, det här spelet är ju från mitt födelsedag, så det här har jag ju liksom inte spelat så egentligen, annat än att det har gjorts i många versioner. Men det är någonting med enkelheten i väldigt gamla spel som får mig fullkomligt trollbunden. Jag skulle kunna sitta mycket längre än vad jag kommer göra. Jag har redan suttit för länge med det här. Are you kidding me? 75 poäng. Poäng. Kunde jag inte få 30 i fjol och fick jag det, jag vet inte. Jag ska ta den där avsatsen där. 5 gånger poängen. Jag har för övrigt haft en helt fantastisk dag. Varit på så här lekland med barnen och grejer. Nej, det har varit bra. Bra helg.
imorgon börjar jag jobba igen. It's fine. Jag trivs bra med mitt jobb. Jag tror att jag har haft på motorn. Det är det som varit grejen. Jag har haft på min goddamn motor. Det är därför jag kraschar, för nu plötsligt så känns det ganska enkelt. Det gäller att landa soft, men inte upp på. Sådär, det där går inte. Det fattar ju vem som helst. Okej, nu skiter jag i det här. Jag går ut i main menu. Det här alltså, jag tar ju bort. Men jag ska kolla leaderboards. Ser jag stor motvärn, jag har inga vänner. Helt enkelt, jag har inga vänner. Dammit, Lulander leaderboards. Kan jag switcha? Det är världs. Där. Jag är på plats 217. Hur kommer det sig? Vad är det för high school? Kommer den ifrån? Jag har inte så mycket poäng, eller? Ja, då ligger jag ganska högt upp. Om man ser till hela världen. Det var väl det. Tack för att du tittade. Jag ska skriva en artikel om det här. Det kommer vara ganska schysst, tror jag. Vi får se. Tack.